Hallå, hallå, Kristoffer från Elbilsmagasinet här, och idag ska vi ta en titt på förbrukning med takbox och med bakbox. För jag har nämligen fått låna av Thule, de sponsrar inte den här videon, men jag har som sagt fått låna en takbox, en Motion 3 Large och en Across Large, vill jag minnas att den där heter. Vi ska prata mer om den sen, tänkte jag. Men de sponsrar inte den här videon, men de har skickat dem, och jag vill ändå rikta en shoutout till dem och tacka för att de har gjort den här videon möjlig med att skicka dem här. För vad är det som ger bäst förbrukning om man har takbox, bakbox eller ingenting alls? Jag har tänkt att jag skulle köra en rutt idag på 52 km är den. Den är härifrån Uppsala till Knivsta, upp till Fullerö, vända igen och sen tillbaka här till södra Uppsala. Och det är som sagt en sträcka på 52 km. Och det som är så bra med att använda Nio är att Nion talar om hur många kilowattimmar som den gör av med på en körsession. Så att vi kommer kunna se exakt hur många kilowattimmar som har förbrukats när vi har kört den här rutten. Och därför så är det ju trevligt att vi har med en Nio. Sen är deras släpvansläge inte jättebra. Den vill ju att man har det när man kopplar in bakboxen där. Man får inte använda farthållare, så jag har skippat den biten. Men det är inte hela världen. Jag tycker att vi sätter igång på en gång, men ska vi ha någon som helst aning om hur mycket mer förbrukning de här drar när vi har grejerna på, då behöver vi först köra bilen helt utan sådana här, så vi börjar där. Så, dags för runda ett här nu då. Bilen är helt avskalad från boxar. Vi ska få reda på vad den här drar när vi kör den första sträckan här, som är 52 km härifrån södra Uppsala. Sen drar vi vidare till Knivsta, upp till Fullerö och sen tillbaka hit igen. Så ska vi se vad vi kan få för siffra. Nu kör vi! Då är jag tillbaka efter första rundan här, och vi har åkt 52 km, precis som det var tänkt. Och tar vi en titt här i mitten så kan vi ju som sagt se hur många kilowattimmar vi gjort av med. 12,1 kilowattimmar har vi gjort av med under den här körningen. Och sen så kan man dela upp det i lite olika kategorier. Det är lite roligt att Nio visar upp det. Nu ska vi hänga på lite boxar på den här bilen, så ska vi köra om det här testet. Då var det takboxens tur, och det här är en Thule Motion 3 Large. Den är stor, rymmer 450 liter och den är bred, som ni ser. Det finns ju takboxar som är både smalare och inte lika tjocka, men den här är en riktig tjockis och den bör göra en del med förbrukningen, tänker jag. Det finns ju bara ett sätt att ta reda på det, så nu hoppar vi in i bilen och kör det första takboxtestet här. Då är vi tillbaka. Vi har kört exakt 52 km ser vi där sedan start. 32 minuter, 52 km. Och tar vi en titt på hur många kilowattimmar vi har gjort av med, så har vi gjort av med exakt 14 kilowattimmar. Där 93% gick till körningen. Så att nu ska jag åka och hämta bakboxen, så får vi se vad vi kan få för siffror då. Då var det dags för den rundan som jag tror kommer göra mest med förbrukningen, när vi har både takbox och bakbox på samtidigt här. Och tyvärr så har det ju börjat snöa lite här, men det skulle inte pågå så länge, så förhoppningsvis så gör inte det heller. Och förbrukningen blir inte all för stor skillnad. Som sagt, det är svårt att styra vädret för min del. Men nu kör vi. Takbox, bakbox och kombi. Kan det bli bättre? Tillbaka igen efter runda två, och vi har kört i 33 minuter. 52 km blev det, precis som tidigare. Tar vi en titt på förbrukningen däremot, så ligger den på 13,7 kWh istället för 14 som det var tidigare. Och jag reagerar på att det framförallt är hyttkomforten, vilket är ett jättekul namn, som ligger på 3% istället för 4%, vill jag minnas att det har legat på tidigare. Men 13,7 kWh med både takbox och bakbox alltså. Så där, då är takboxen borta och bakboxen är på här istället. Det finns ju lite regler så när det kommer till den här med bakbox. Den får ju inte vara bredare än bilen till exempel. Just nu har jag en bil som är 1,96 bred och den här boxen är 1,70 eller 1,7, så att det ska ju inte vara någon fara. Också det här med reggplåt. Som ni ser så har jag en liten tillfällig sak eftersom jag inte ska åka så långt med den här. Men egentligen så ska man ju ringa Transportstyrelsen och beställa en tredje reggskylt till sin bil. Eftersom det är en hyrbil så kan ju inte jag göra det ens. Det har också lite med kultryck att göra, hur mycket man får lasta. Boxen i sig väger 20 kilo, och sen så har vi ju själva fästanordningen här.
som väger 9 kilo tror jag det är. Och den här 9-1-5 Touring får ha ett kultryck, eller den har ett kultryck på 75 kilo som mest. Vilket betyder att vi kan lasta omkring 40 kilo. Det här har Thule i en liten fin tabell så att det blir enkelt att se hur mycket man får lasta i sin bakbox helt enkelt. Det är en lite dyrare lösning också, men den ska ju förbättra förbrukning och vi får väl helt enkelt se. Då är jag tillbaka och jag har kört 52 km precis som tidigare och enligt skärmen här nu så har jag gjort av med 12,1 kWh per 100 km. Vilket ju är lägre än vad jag körde med takbox. Och det här var ju sista rundan nu eftersom jag har kört alla fyra delar. Så nu är det dags att försöka räkna ihop det här och komma fram till någon form av resultat. Då har jag lagt in alla siffror i en Excel och jag tänker att vi ska ta en titt på det här. Men först vill jag bara klargöra. Det här var ju 110 sträcka som gäller. Alltså all väg där var 110. Det kommer ju vara annorlunda siffror om man kör i 120 eller 130 eller i 90, 80 och så vidare. Så att de här ökningarna som ni ser, det är alltså med en 9-1-5 Touring och en Thule Motion 3 Large på 110 väg. Så har vi det sagt. Och ska vi ta en titt på siffror och Excel här då, så kan vi konstatera att det blir omkring 15% ökning när man slår på en takbox. Och det jag kanske tycker är mest intressant här, det är att när vi har både takbox och bakbox, då får vi bara 13,7 kWh som vi gör av med istället för 14, när vi har bara takboxen. Och det finns väl, det kan ju vara så enkelt att det här var en för liten körning så att testet blev för litet helt enkelt. Det kanske är inom felmarginalen. En teori som jag har är väl att den här bakboxen hjälper till att göra bilen mer spetsig längst bak, vilket gör det lättare för luften att lämna bilen och sen blir det inte lika mycket drag där bak. Det är en teori som jag inte har några som helst belägg för. Det är också så att Thule, en representant från Thule har nämnt det här i en intervju tidigare med Vi Bilägare om att det kan vara just på det viset att en bakbox kan hjälpa luften att lämna bilen och att man får lägre förbrukning av det. Men då borde vi ha sett det i bara bakboxtestet kan jag tycka. Då hade jag liksom varit mera troende på det så att säga än vad jag blev nu. För att nu kan det som sagt lika gärna vara fel marginal. I vilket fall, så det vi kan definitivt konstatera, det är ju att en takbox ökar förbrukningen med omkring 15%, i det här fallet 15,7%. Bakbox och takbox ökar också såklart, men som sagt inte med lika mycket. Och man kan ju, som sagt, 5 mil det är inte jättemycket. Så om vi gångrar det här med 10, så 52 mil då. För då hamnar vi någonstans Stockholm och svenska fjällen. Liksom. Då blir det ju lite större skillnader som sagt. Och här har vi en takbox som är ganska stor och klumpig. Den är bred, den är tjock och den är hög. Liksom. Och vi får en förbrukning som är 19 kWh högre än om vi hade kört utan den. Vilket i kronor, om vi laddar för 6 kronor per kWh. Jag bara chansade på att det är väl kanske snittet någonstans 5-6 kronor där någonstans. Då skulle vi alltså prata om 114 kronor extra för att åka de här 52 milen. Så är det så att man åker 50 mil dit, 50 mil hem, ja men då kostar det omkring 250 kronor mer på att ha sin takbox där. Och det blir ju ändå en kostnad om man åker mycket med takbox. Men det absolut bästa det är ändå den här bakboxen och den är ju dyrare än vad takboxen är. Men som sagt, åker man mycket, då är det 250 kronor, det får man ju kanske räkna på vad ens snitt är när man laddar ut det. Men 250 kronor per 100 mil och har du åkt 1000 mil, ja men då börjar du snart tjäna in de där pengarna igen för att ha en bakbox istället för en takbox. Om du inte behöver lasta lika tungt såklart, för att en bakbox får ju inte lasta lika mycket som en takbox kan göra. Eftersom den väger ju mer. Så att det går inte att komma ifrån. Och många bilar får ofta ha mer tyngd på taket än vad de får ha på drag,
kroken så. Alltså kultrycket som vi pratade om tidigare i videon. Så att så där ser mitt lilla test av takbox versus bakbox ut. Stort tack till er på Thule som skickade de här grejerna till mig så att jag hade möjlighet att göra den här videon ens. För att jag var inte beredd att hyra eller köpa några takboxar och bakboxar och gud vet allt för att kunna göra den här videon. Jag har tittat på det och jag tyckte att det blev alldeles för dyrt. Så jätteroligt att Thule ville vara med på det istället. Och jag lägger länkarna till Thules boxar här som jag har haft i videon nere i beskrivningen. Så får ni ha det så fortsatt fint så hörs vi i... Oh, berätta gärna själva vad ni har för erfarenheter gällande både bakbox och takbox. Det kan jag tycka däremot är jätteintressant att höra. Brukar ni köra med takbox? Hur mycket ökar förbrukningen med? Brukar ni åka, eller har ni liksom investerat i en riktig bakbox istället? Och hur tycker ni att det funkar? Berätta det i kommentarerna så får ni ha det så fint så hörs vi i en annan video. Hej på er!